Shalom godingar, tagning två. Vi försöker igen. Den sista gången jag försökte så stängdes det av, men jag hoppas inte det ska stängas av den här gången. På tal om gårdagen då, eller gårdagen, eftersom det var en engelsk vlogg så kör jag lite recap på svenska. Idag, igår så var jag hos mormor och morfar mycket och hjälpte dem. De ska typ dränera deras hus och jag håller på att flytta grejer i deras källare. Och hjälpa dem en del. Så det var riktigt kul att få vara med dem igår, få umgås med dem och hjälpa till så mycket det går. Sen var jag också hos min gode vän Marcus igår och vi talade om Guds ord, om Bibeln och också om den tidiga kyrkan, tidiga församlingen. Och jag fick låna den här boken, Paul and Power, av Bengt Holmberg, som handlar om strukturen i och auktoriteten av den primitiva kyrkan. Så det handlar mycket om Paulus. Väldigt intressant bok gällande kyrkstrukturen i den tidiga församlingen som jag ska studera nu kommande terminen. Just kyrkstrukturen i den tidiga församlingen mellan ungefär 50 till 200 efter Kristi födelse. Så det blir spännande. Så jag börjat plugga in och studera in mig på det ämnet idag. Vidare idag så har jag också varit ute i gånghäster. Jag har hjälpt till lite här hemma. Jag har hjälpt mormor och morfar. Och sen har jag också klippt mig. Så I have a new haircut. Jag har klippt mig. Men det är inget speciellt som har hänt idag. Imorgon så ska jag snacka på typ vår killgrupp i kyrkan. Så det kommer bli riktigt, riktigt nice. Jag ska nog snacka lite om Guds rike. Att Guds rike handlar om Guds regerande. Och att vi kommer in i det riket när vi blir födda på nytt och börjar följa Jesus. Och det är verkligen att, alltså om vi har satt Jesus som vår Herre, som vår frälsare, som vår Herre, så är det han som ska regera i våra liv. All vår tid är hans, alla våra pengar är hans, allt som vi är, allt som vi gör, ska vi göra till hans ära. För att han regerar i våra liv. Så om vi följer Gud och ja... Då ska vi följa vad han säger och han är värdig hela våra liv. Så det kommer bli spännande imorgon. Det har inte hänt så jättemycket idag. Hoppas du har det bra. Det är typ snabb uppdatering för idag. Nu ska jag gå och sova. Ha det gött. Blessings.